Där ville jag vara Darth Vader och så blev jag Arthur dit då. Om den här går sönder så är det kris inför Vasaslaget. Thank you.
Tänk på vad vi sa, Kjell. Thank you.
Nu slarvar du, Kjell. Kom igen. Thank you.
Du måste göra ett utdragande anfall också, Kjell. Du måste göra ett utdragande anfall. Du stannar ofta upp efter ett andra. Ja. Och istället för att dra dig ur så står du still. Kör tre till så blir det på film. Thank you.